att ska man kunna säga något om framtiden när det gäller världen och Israel, så bör man nog ta historien till hjälp. Både den bibliska och den profana. Och texterna för i eftermiddag är lästa, har läst och kommer att hämtas ur Daniels boken. Daniel, förstår ni, det är en bok det som moderna skolboksförfattare och uppslagsverksredaktörer daterar till år 100, 110 före Kristus. Har du uppslagsverk hemma? Det har vi ju alla, om något slag. Slå upp Daniel, 100-110 före Kristus. Och det lär man ut i den stora vida världen, och det finns i sådana här uppslagsverk. Men det är ganska märkligt att tänka sig att Daniel finns med i Septuaginta-översättningen. Hon skrevs av de 70 äldste och påbörjades väl 282 före Kristus. Hur kan den vara med där då, om den kom till så sent? Men så säger man. Och det finns till och med predikantskolor där man lär att Daniel, han har aldrig funnits, han har aldrig levat. Och en så i övrigt klok karl som hebreerprofessorn H.S. Nyberg, Henrik Samuel Nyberg, han säger också detta: Daniel, han har aldrig funnits, han har aldrig levat. När det sedan gäller Hesekiels bok, som vi var inne på förmiddagen lite, så har jag aldrig någonsin hört någon från det lärda hållet ifrågasätta att den kom till på 6-500-talet före Kristus. 572 sa vi på förmiddagen. Har jag aldrig hört någon från någon fakultet som har ifrågasatt. Men det märkliga är ju att Hesekiel nämner Daniel två gånger i det 14 kapitlet och en gång i det 28. Så det där är starkt, men det starkaste för mig, det är ju detta att min frälsare själv hänvisar till profeten Daniel. Orsaken, förstår ni, att de säger så här, det är att söka där ute i att man på det här lärda hållet menar att det finns ingen människa, det finns ingen jordevarelse som så in i detalj kan förutsäga kommande händelser som Daniel gjorde. Och som idag är allmän historia och som vi eftermiddag ska syssla något lite med. Det säger man, det finns ingen människa som kan förutsäga detta, och därför måste man ha en sån här förklaring. Men av allt Daniel var, så var han ju också profet. Han var det. Vi ska slå upp Daniels boken igen, men nu det 7 kapitlet. Så min tanke är nu att här i eftermiddag försöka läsa om uppfyllda profetior och lägga en grund för att om möjligt något lite, det kan inte bli så mycket på grund av tidsbrist, något lite komma in på det ännu inte uppfyllda. För vi menar ju det att uppfyllda profetior är en grund för att det ännu inte uppfyllda kommer att uppfyllas när tiden är inne. Jag ska läsa i Daniel 7, bara några versar med början på den första, också i Jesu namn. I den babylonske kungen Belsassars första regeringsår hade Daniel en dröm, och han såg en syn på sitt viloläger. Sedan tecknade han upp drömmen och meddelade huvudsumman av dess innehåll. Detta är Daniels berättelse. Jag hade en syn om natten och såg i den hur himlens fyra vindar stormade fram mot det stora havet, och fyra stora djur steg upp ur havet, det ena inte likt det andra. Det första liknade ett lejon men hade vingar som en örn. Medan jag ännu såg på det rycktes vingarna av djuret, och det restes upp från jorden så att det blev ställt på två fötter som en människa, och ett mänskligt hjärta blev givet åt det. Vers 5. Sedan fick jag se ännu ett djur, det andra ordningen, det var liten björn, och det reste upp sin ena sida, och det hade tre revben i sitt gap mellan tänderna,
Och till det djuret blev sagt, stå upp och sluka mycket kött. Därefter fick jag se ett annat djur som liknade en panter, men på sina sidor hade det fyra fågelvingar, och djuret hade fyra huvuden, och välde blev givet åt det. Därefter fick jag i min syn om natten se ett fjärde djur, mycket förskräckligt, fruktansvärt och starkt. Det hade stora tänder av järn, och det uppslukade och krossade, och vad som blev kvar trampade det under fötterna. Det var olika alla de förra djuren och hade 10 horn, men under det att jag betraktade hornen fick jag se hur mellan dem ett annat horn sköt upp ett litet, för vilket 3 av de första hornen blev bortstötta, och se det hornet hade ögon lika människoögon och en mun som talade stora ord. Jag hoppas vi lade märke till här att Daniel beskriver det här, det här sammanhangen, världsrikena i form av odjur eller vilddjur. Det finns 2 stora profetiska böcker i vår bibel som jag nog menar direkt berör vår egen tid. Och det ena är Gamla testamentets stora profetbok, Danielsboken, och så den sista boken i Nya testamentet, Uppenbarelseboken. Och de där böckerna kan och bör läsas parallellt. När det gäller Daniel så kan man kort säga att han kom som en yngling till Babylonien när Nebukadnessar II, som vi sa på förmiddagen, år 606 före Kristus, förde judarna vunna till Babel och den 70-åriga fångenskapen började. Han måste ha varit ganska ung, i de övre tonåren. Vad man kan säga om Daniel, det är egentligen bara gott. Han hade en hög moral, levde ett rent ungdomsliv. Och när han kommer till Babylonien här, så vägrar han definitivt att blanda sig med Babylons seder och bruk. Det var raka rör. Det gick så långt så han till och med vägrade att äta kungens mat. Och så är det, ja, genom sin höga börd, för det ser man av andra bibelrum, så kommer han att tillhöra hovet. Och det är när han uttyder den här drömsynen som Nordin läste, alltså när du kan läsa drömsyn, det är när han uttyder detta för kungen som han kommer till makt och ära, blir jag statsminister eller vad man ska säga. 90 år, mellan 80 och 90 år gammal, så får Daniel själv uppenbarelser och syner, och om dem läste jag helt kort då i början av Danielsbokens 7:e kapitel. Och det märkliga är ju det att de här båda synerna, det kanske ni redan har noterat, de här båda uppenbarelserna stämmer med varandra inbördes. Och därför vill jag på en gång säga, nu hoppas jag att ni antecknar, det kommer ju på band annars här, att vad bildstolens huvud är i Daniel 2 och 32, U och konung och så vidare, ja, det är lejonet i Daniel 7. Och 4. Vad bröst och armar är i samma vers, det är björnen i det 7:e kapitlets 5:e vers. Vad buken och höfterna är i 2:32, ja, det är panten i det 7:e kapitlets 6:e vers. Och benen och fötterna i 2:33, det är det 4:e fruktansvärda odjuret i Daniel 7. Och vers 7. Och för att spara tid nu, inte allt för mycket syssla med det 7:e kapitlet och det 8:e, jag behövs inte heller, för vi har både uppenbarelsen och uttydningen i det andra. Så kanske jag inte går in så mycket på det, utan går direkt då på det andra kapitlet. Där jag alltså har hört om Daniels, förlåt mig, om Nebukadnessars drömsyn och uttydning. I vers 38 så säger Daniel till konung Nebukadnessar II, han säger så här, och det är uttydningen:
du är det gyllene huvudet. Alltså, förstår ni nu, ni är med nu, att huvudet här i bildstolen var representerade Nebukadnessar den andre, men också i vidare mening hela det stora, väldiga Babylon. Jag tror man måste skilja på det fornbabylonska riket som kom till under Hammurabi på 1700-talet före Kristus och det nybabylonska, som väl egentligen börjar med Nebukadnessar den andres far Nabopolassar på 700-600-talet. Jag hinner inte gå in på det här och nu, utan försöka stanna något lite inför det nybabylonska riket. Och då läste vi här med varandra att kungen här, det var alltså representerat av huvudet i bildstolen, men i vidare mening hela det babylonska riket. Nu finns det egentligen väldigt mycket att berätta om Babel, Babyloniens huvudstad. Frågan är bara hur mycket det är i vår ande, jag kanske inte ska ta så mycket med det. Men man kan ju säga det, att det var en stor, vacker stad, i varje fall säger historikerna det, i den mån de har vetat om det. Och genom Babel, staden alltså, så flöt ju ifrån detta stora, vackra vatten. Jag kan mycket väl tänka mig att vad Tibern är för Rom och vad Sen är för Paris och vad Strömmen är för Stockholm, ja, det tror jag att det här vattnet var för den stad. Det fanns en mur 140 meter hög, 30 meter bred, som omgav hela staden, och där kunde man fara fram med fyrspann. Vers 39, så säger Daniel så här till konungen, där säger han: men efter dig ska uppstå ett annat rike. Nu måste vi ha klart för oss att det är världsriken det är frågan om här. Det är inte som lilla Sverige eller Norge eller Tyskland, utan världsriken. Efter dig, alltså när du kan läsa den andra, efter Babylon, efter dig ska uppstå ett annat. Och kära vänner, det var precis vad som hände, vad som skedde. Nebukadnessar dör så småningom, och efter honom så blir ju Belsassar konung i Babylon. Tänk att historikerna, de sa länge, det har aldrig funnits någon konung med det namnet i Babylon. Och det sa man med skärp, och det kom in i historieböcker och läroböcker världen över. Det är alldeles galet vad Bibeln säger, det är fel, sa de. Det har aldrig funnits någon Belsassar i de babylonska konungaländerna. Man har lite för stora bokstäver ibland. Du vet, jag har ödmjuk av det så. Ja. För några år sedan blev de grunderligen vederlagda av några arkeologer som på ort och ställe finner stentavlor med överskriften "Dag konung Belsassar", och sedan skriften. Så det var Gud har sagt, du vill aldrig tvila på. När dag och tid och stund är inne att något ska ske, då är Herren där. Amen. Belsassar visste vad Gud hade gjort med och genom hans far, men trots detta så framhärdar han i ondska. I Daniel 5, vi tar inte tid med att läsa det, men i Daniel 5 där berättas det om hur Belsassar ordnar med en stor fest, inbjuder generalerna, deras hustrur, överstarna och så vidare, och så har man stor fest. Du kan läsa om det själv i Daniel 5. Och så går det ju en tid, du känner det här väl, man börjar dricka. Och det är väl sant att där vinet går in, går vettet ut. Jag vet inte om jag vågar citera sig igen. Men det var inte mina ord, utan hans. Han sa att det finns något vett, sa han, det går inte vinet in. Och det är väl bättre. Det är väl bättre. Nåväl, förlåt. I sitt övermod så befaller kungen att nu ska de heliga kärlen från Jerusalems tempel in, på det att man må skända dem och dricka ur.
när man beträtt faran. En hand visar sig på väggen, skriver ett personligt budskap till kungen. Du är väg på en våg och befunnen för lätt. Hör ni, medan detta pågår, medan detta ännu pågår, så står fiendeherrarna vid stadsporten. Det är historia jag pratar här nu. 539 före Kristus. Då står medoperserna redan vid stadsporten, och så står det ordagrant att samma natt blev konung Belsassar mördad, och så kom domen över det väldiga rike som väl knappast någon av dåtidens människor hade en tanke på skulle kunna förgå. Och jag tycker nog för min del att det är ju ganska så märkligt att det är de båda armarna i bildstoden, den nämligen, när vi kanske en andre såg i sin drömsyn, det är de båda armarna, två armar, som förebådar det. Och det är tvillingmonarkin med Persien. Det är Kores och Darius som står för detta anfall och som då så småningom tar intaget hela det babylonska riket. Jag tycker det är märkligt, men på det sättet var det. Ja, så går det bara 39, 38, 36, det går bara ett par år. Efter detta nya så släpper Kores judarna, jag var inne på det på förmiddagen. Och så får de fara hem till sitt land, den 70-åriga, vidriga, förfärliga ångenskapen var till en. Och så får de fara hem. Ja, så går det ytterligare bara några år. Och så kommer det ett dekret från Kores till judarna i Jerusalem att nu ska ni få börja och lägga grunden till det nya templet. Tror ni att det blir glada? Det gamla förstördes 586. Nu skulle man få lägga grunden till det nya templet, och det blev själaglada och började. Men vad händer då? Jo, då kommer samariterna, jag tror det står samaritanerna i nya översättningen, alltså de som bor i Samarien. Det är inte judar. Jag tittade på en sak här i andra Konungaboken 17:24 innan jag for. Och där berättas det om att när assyrierna förde bort judarna 522 före Kristus till Assyrien, så sände kungen där andra människor från olika håll att bosätta sig i Samarien. Ja. Så stammen är inte judisk, och framförallt må det sägas med all den skärpa vi själv mäktar, det är icke palestinsk i den mening som vi har hört till leda. Nog om detta. Nåväl, de kommer och ber att få vara med, men se, det gick ju inte alls det, utan då svarar judarna, ni får inte vara med. Och inom parentes så far de hem igen, och så bygger de sig ett eget tempel på berget Gerizim. Och det är väl därför som kvinnan vid Sykarsbrunnen, det är parentes det här, men det är därför som kvinnan vid Sykarsbrunnen säger till Jesus, våra fäder har varit tillbett på detta berg, men i sägen och så vidare. Lite ljus över det också. De fick inte vara med, vad händer då? Jo, då börjar man att förtala judarna. Man skickar den ena skrivelsen efter den andra till konung Kores och säger att om judarna nu får hålla på så här och bygga, så dröjer det inte länge förrän detta upproriska folk gör uppror. Och man formligen bombarderade kungen med skrivelse, och det gör att Kores faller till föga. Och så sänder han ett nytt brev till judarna i Jerusalem med det innehållet att från och med nu är det slut med Guds verk i Jerusalem. Ni får inte fortsätta att bygga. Han hade ju möjlighet att sätta mark där bakom. Och när jag läste det där så började jag att forska. Jag tycker om att forska med de små referensramar jag har. Och finna ut när detta hände. Och då ser jag att det är år 528 före Kristus.
återknyter till tidscykeln jag var inne på förmiddagen, så för den ju fram faktiskt till år 1992. Och det är ganska märkligt att tänka då på hur man arbetade med ECU, myntet som det då hette, eller ja, euro, som snart är verklighet för oss alla. Detta med EMU. Jag satt där hemma, var inte där hemma, men där bodde då i Bromma för en hel år sedan och tittade på TV, vi hade kabel-TV. Och på en kanal som heter Sky så talade dåvarande premiärministern i England, Margaret Thatcher. Och då säger hon ungefär så här, det här med ett gemensamt mynt var ju på tapeten. Då säger hon ungefär så här: jag tror inte på det där med en gemensam valuta för alla länder som ska tillhöra dåvarande EG. Det blir väl hennes fall för övrigt. Jag tror inte på det där, säger hon. Och så tillägger hon: för det förutsätter ju en enda valuta för alla de här länderna. Och så tillägger hon: vilket i sin tur för med sig, måste föra med sig, ett enda guvernement, en enda regering för hela mig. Då hajar jag till. Då hajar jag till. För det är första gången jag hör en statsman, man kan väl säga som en kvinna också. Det är första gången jag hör en politiker på så hög nivå tala om det som har varit förbehållet predikanter och bibelforskare, eskatologer, ner genom alla århundraden. Nämligen det som jag menar kommer ut av detta ett världsrike, en världsregering, där så småningom då antikrist ska regera och den stora vedermödan ska ta form, den som vi sa på förmiddagen, Guds församling aldrig ska uppleva. Ja, det var en liten parentes. Vi går tillbaka till vers 39. Där säger Daniel till Nebukadnessar så här: och därefter, alltså efter det här medelpersiska riket, och därefter ännu ett tredje rik. Det världsriket fortfarande talar. Därefter ännu ett tredje rik. Hör ni, kära vänner, det kom Alexander den store, det grekiska vännen. Jag måste få säga det här och nu. Kära vänner, tvivla aldrig på Guds ord. Tvivla aldrig på de profetiska texterna. Om du inte begriper allt, kära någon, vem gör det? Vem gör det? Men framförallt, tvivla inte på det och gör inte som man har gjort på sina håll. Gå aldrig emot Guds klara, rena ord. När dag och tid och stund är inne att något ska ske för andra gången här eftermiddag, då är Herren där. Så kommer då Alexander den store in i bilden. Det grekiska världsriket grundas och 331 före Kristus så tillintetgör Alexander de sista resterna av det medopersiska riket vid en plats som hette Arvela, och så är det definitivt slut med det riket. Och nu har det grekiska riket börjat ta form. Jag ska be att få läsa ändå, jag hade väl inte tänkt att göra det, men ändå i Daniel 8, någon vers. För det är så intressant, den åttonde. Daniel 8:8. Det var nämligen så att Alexander, han hade ingen legitim armé. Därför att hans son föddes bara en tid efter det att Alexander hade lämnat denna förgängliga värld. Vi ska läsa vers 8 i det åttonde kapitlet. Och bocken företog sig mycket stora ting. Och bocken är en bild på Grekland. Hur kan du säga det? Ja, det kan jag säga genom att läsa innantill. Vers 20. Väduren som du såg, han med de båda hornen, betyder Mediens och Persiens konung. Men bocken är Javans kung, och Javan är det gamla namnet på det hellenistiska Grekland.
Bocken företog sig mycket stora ting, men när han hade blivit som starkast, alltså han regerade i 13 år, när han hade blivit som starkast brast det stora hornet sönder och 4 andra ansenliga horn sköt upp i det ställe åt himmels 4 väderstreck och så vidare. Nu ska ni lyssna. Som sagt, Alexander hade ingen legitim arvinge, men efter hans död och efter många strider och mycket lidande och elände så övertar, lyssna, så övertar 4 av Alexander den stores generaler riket. Och 4 andra ansenliga horn sköt upp i det ställe, ja, den hände som är häpen över profetordets exakt. De här 4 generalerna, som också kallas för diadoker, de kom att överta, som jag sa här, det som Alexander den store hade lämnat. Det hette Ptolemaios. Ja, han kommer också. Ja, det är 4 namn, jag har inte riktigt. Jag kan ju läsa innantill. Lysimachus, Ptolemaios, Seleucus, ja, som du sa här, och så Cassander, så var det. Och det där var intressant att nämna om vilka områden de fick. Ptolemaios till exempel, han fick det väldiga Egypten. När det gäller Seleucus, den 4:e generalen här, så får han det då så stora Syrien. Och vad man kan säga om Seleucus, det var att hans dynasti blev långvarig. Så att den 8:e kungen i den dynastin, han kom att heta Antiochus den 4:e, Epifanes, eller Epifanes säger man ju också, ja. Det var en märklig människa. Han är en förebild till Antikrist i all sin ondska, i all sitt hävdande, i all sitt förföljande av Guds gammaltestamentliga Israel. Och det är mycket att säga om detta. Ungefär vid samma tid som det medopersiska riket krossas, så tystnar också Herrens profet. Det finns ingen bok i vår bibel de här 400 åren mellan den här eran och fram till, ja, ska man säga, numera är det ju mycket diskussion om när de första nytestamentliga texterna kom. Men om jag säger runt 60, så har jag inte sagt för mycket. Då kommer ju breven, för det kommer märkligt nog före evangelierna. Det fanns inga profetior, inga profetsyner, ingenting mellan den här tiden jag nämnde fram till omkring år 60. Däremot så finns det en del så kallade apokryfiska böcker. De är ju inte erkända av den protestantiska kyrkan. Men vad man kan säga om det, det är ju det att det ger oss i alla fall en del ganska märkliga historiska uppgifter. Det finns en del bibelverk. Vi köpte för många år sedan i dåvarande Normans förlag en familjebibel, Orosok. Och i den så finns också de apokryfiska böckerna. Och slår man upp andra Makkabeerbokens 4:e kapitel, då kan man läsa om just den här Antiochus den 4:e Epifanes. Det berättas att han i början får hjälp av en judisk överstepräst som hette Jason. Och när denne Jason får makt, så börjar han att omdana sina landsmän, alltså judarna, efter grekisk mönster. Han inför helt lagstridiga seder och bruk i det dåvarande Israel. Han uppförde en anstalt för kroppsövningar efter grekiskt mönster, och hur det gick till, det ska jag inte berätta om i denna blandade samling. Jag har försökt och jag har forskat lite grann och utröna var den där kan ha legat. Det kan ju hända att jag har fel, men så långt jag förstår så måste den här legat i det som en gång var till Ropiondalen,
inte så långt från västra mur. Så övergången till hedniska seder och bruk, det fick en sån omfattning så prästerna, ja, de brydde sig inte längre om att sköta sin tjänst i templet, försummade offren för att istället få vara med om det här lagstridiga skådespelet på övningsbanan. Det är allvarligt, jag är medveten om det. Men de råkade snart ut i svår nöd och få till fienden den vars levnadsvanor de så ivrigt önskade att likna efter hemma. Det skedde när Epifanes gjorde ett plundringståg mot Jerusalem och inte mindre än 80 000 människor fick ge sina liv. Han vanhelgade Herrens tempel genom att inviga den åt den olympiske avguden Juden. Och nu kommer jag in på en sak som jag förmodligen inte lär bli så populär på, men det är inte därför jag är här, utan av andra skäl. Men ni kära vänner, de olympiska spelen kommer från grekerna. Och den eld som tändes och kommer att tändas är och var avsedd åt den olympiske avguden Juden. Det blev en svår tid här för judarna. De tvangs att deltaga i de olympiska scenerna. Alternativet, ja, det var det. Kära vänner. Vad vilddjuret i form av världsrikerna, av världen, framför allt hatar, har hatat, hatar och kommer att hata, det är Guds folks egendom. Har det alltid varit, så kommer det alltid att bli. Världen, världsrikerna, hatar Guds folks särart. Olympiader och grekiska kroppsövningar utgör väl egentligen även idag grunden till allehanda organiserad sport. Nästa år får jag inte komma igen, men det får vara hemma. För ni, jag talar inte ett ögonblick om motion och ett sunt levnadssätt. Motion är väldigt bra, säkert när man blir lite äldre, ja, och det är med det andra. Men vad jag talar om, det är ting satta i system som på sistone har fått ett så oerhört markant, merkantilt inslag. Det handlar ju nästan bara om slantar och pengar. Må Herren hjälpa oss att vi i våra församlingar är vakna på det här området. Ja, nu är det sant. Nåväl, så hade vi då benen och fötterna på den här bildstoden, och även detta uttyder Daniel i den 40:e versen. Där står det så här: och ett fjärde rike kapitel. Och här kommer alltså romarriket in i bilden, och du läste här om att det skulle vara starkt som järn, och jag läste i det 7:e kapitlet att det skulle ha tänder så som av järn. Och det märkliga är ju det att man kallade romarriket just för järnriket. Jag tror jag ska slå upp Uppenbarelsebokens 17:e kapitel, om jag inte tar alldeles fel. Uppenbarelseboken 17, där det i den 10:e versen i den nya översättningen står så här: Uppenbarelseboken 17:9-10. Här behövs både förstånd och vishet. De sju huvudena är sju berg som kvinnan sitter på, är också sju kungar. Det är ett helt annat sammanhang som jag icke hinner att ta upp. Sju kungar, Rom och så vidare. Nåväl. Fem har fallit. En finns nu och en har inte kommit än. Och när han kommer ska han stanna bara en kort tid. Fem hava fallit, står det i den äldre översättningen. Ja, men vi har ju bara talat om tre. Det babylonska, det medopersiska och det grekiska. Men jag skulle tänka mig att många av er har läst så mycket historia så ni vet att före dessa tre riken så fanns det två stora världsriken. Och
Det ena det är ju naturligtvis, det kommer man aldrig ifrån, det är det stora, väldiga Egypten. Som i svunnen tid var så stor, så att dess västra gräns gick där den nu går, och allt under det att den östra gick ända borta vid Nil. Och det vore mycket intressant att berätta om det gamla Egypten. Men så fanns det ett rike till, nämligen det då lilla Assyrien. Vad vet man om det gamla Syrien? Ja, man vet att det låg i hjärtat av det som idag är Irak. På 1300-talet, det var ockuperat av hurriterna som bodde i ett land som låg norr om det lilla Syrien som hette Mitanni. Men år 1375 före Kristus så befriade man sig ifrån ockupationsmakten. Under sådana härskare som Tiglatpileser den tredje, Sargon den andre, Sanerik och så vidare, så kom riket att utreda sig alldeles över. Så man tog Israel, man tog Egypten och även Assyriens östra gräns kom att gå ända borta vid Indus. Det var ett väldigt rike, man tog alltså också Israel. Och det är väl därför, förstår jag, som Hiskia låter bygga den där tunneln under Jerusalem som kommer fram vid Siloadammen. För att om möjligt säkra då vattentillförseln för den händelse att ockupationen skulle bli all för stor. Man utvidgade sig alldeles oerhört och det blev också detta ett jätterike. Och därför säger Uppenbarelseboken 17 och 10 och 5 har fallit. Vidare, en finns nu. Vad var det för rike som var dominant under Johannes tid? Romarriket. Och det är klart, det är också oerhört intressant. Jag har lyckats få tag i det här verket av Edward Gibbon, Romarrikets nedgång och fall. Det är ändå en förminskad upplaga, för det är bara fyra band. Jag tror det originalverket är dubbelt så stort. Och men det är fyra stora tegelstenar och de läser man inte på en eftermiddag. Men intressant, kolossalt intressant. Och läsa om Romarrikets nedgång och fall. Nu ska man lägga märke till en sak, och det är det att i bildstolen här nu, om du har den där bilden klar för dig, tanken klar för dig, så är Romarriket förebildat av de båda benen, två ben. Och mycket riktigt. 330 år efter Kristus så flyttar Roms första så kallade, jag säger så kallade, kristne kejsare Konstantin från det sönderfallande Rom till Bysans, och på ruinerna av Bysans så byggde han sig en egen stad, Konstantinopel. Vi var där för ett år sedan och såg lite av resterna ända från den tiden, det var intressant. Så då har du alltså ett väst och ett östrom i båda delar. Är ni med? Västrom, ja. Det består väl ungefär fram till år 495, sen är det slut. Östrom, Konstantinopel, det är kvar ända till år 1453. Vad händer då? Jo, då kommer kalifen Mohammed den andre och tar stan och området, som för övrigt också då regeras av en Konstantin. En annan Konstantin, men med tillnamnet Palaiologos, Konstantin Palaiologos. Nu tar han detta, och kära vänner, nu är det slut med det sjätte viljudet för en tid. Uppenbarelseboken 13 och 3, nya översättningen, ett av dess huvuden såg ut att ha fått ett dödligt hugg. Dödligt sår, står det i gamla, men det dödliga såret läktes och hela jorden greps av beundran för odjuret och så vidare. Alltså 1453 så får det sjätte vilddjuret ett dödligt sår, det är slut med det gamla rom.
åtminstone för en tid. Om jag hade haft intelligens nog och fått vara med i Bibelkommissionen, låt säga 1917, nu är jag inte fullt så gammal, men om. Så nu säger jag bara hur jag har det, jag fastår inte, man får vara försiktig. Men då hade jag inte bara satt punkt efter ordet döds här, man hade fått ett dödligt punkt, utan till och med en ny mening, jag kanske ett nytt kapitel. Men vad menar du? Jo, jag menar att 1453 är det slut med det gamla romarriket, det sjätte vilddjuret, och så går det precis, så gott som på året, 500 år. Och 1951 så läggs grunden för den så kallade kol- och stålunionen med sådana namn som Jean Monnet, Robert Schuman, Konrad Adenauer och så vidare. Man skulle ha grepp över det därför att kol och stål var en förutsättning för krig, men det skulle man ha för att eliminera fortsatta strider. Ja, 1957 så utmynnar detta i europeiska gemenskap. Och jag menar nog att det finns inte något EG längre, utan det finns ett EU. Och jag kan inte se det på något annat sätt än att det är två skilda saker. Jag håller då med Margaret Thatcher, för att ännu en gång citera henne, när hon säger att Europeiska unionen är ingenting annat än ett rike, en superstat. Ja, det vore mycket att säga om detta. Det är alltså det området, det rike som när den dagen kommer ska överta hela vår jord, och där, jag förut, som jag förut sa, antikrist ska regera och vedermödan ska gå stapeln när vi är hemma i himlarnas rike. Jag vill inte förhäva mig, vare det mig långt fjärran. Jag är en liten enkel predikant. Men jag måste säga hur jag har det. Jag förstår inte hur man under årtionden, kanske århundraden, har talat om ett tiostatsförbund i samband med detta. Står ingenstans i tiden. Står ingenstans i den heliga skrift om ett tiostatsförbund. Det står om 10 konungar, vi har läst det. Det står om 10 horn. Horn är ju representativt för makt. Och så det här 10 tårna på bildstol. Jag tror för min del att här är det fråga om federation. Vad är det som hindrar att en kung, för att nu hålla sig till bilden, regerar över flera länder och bland andra, det både Norge och Sverige? När Sovjetunionen var som störst under Stalins tid, så regerade han över inte mindre än 17 rådsrepubliker. För att nu inte nämna alla de övriga öststater som fanns under hans domvärde. Nej, jag har en annan syn på det här, och den är nog ny för de flesta. Jag ska sluta med det. Det är nämligen så, kära vän, och här svävar jag inte på målet, att det finns ett helt övergripande syndikat. Över EU, över FN, över världsekonomin. Och jag menar nog att de har makt. Det är embryo till världsregeringen. Jag talar alltså om Romklubb. Det är märkligt, Rom återkommer alltid i alla sammanhang i samband med avslutningen av något. Det här är briljanta hjärnor på religionens område, på ekonomins, på politiken, på det militära området och så vidare. Och Romklubben, mina kära vänner, Romklubben har redan delat in hela klotet i just 10 zoner. Har ni hört det? Man menar då att det första det ska vara Nordamerika inklusive Kanada. Det andra Västeuropa. Det tredje Japan. Det fjärde, märkligt nog, Australien inklusive Israel, Sydafrika och Nya Zeeland. Det är ju en märklig uppdelning rent geografiskt, men så har man sagt.
Det femte Øst-Europa, inklusive Ryssland. Det sjette Latinamerika. Det sjunde alla arabländer, alltså mellan Östern, Israel undantaget. Åtta alla de svarta afrikanska nationerna, alltså det tropiska Afrika. Nio södra Asien, inklusive Indien och Filippinerna. Och det sista, det tionde, det väldiga stora Kina. Det har man redan ordnat med, det har man redan på pappret, det har man redan klart. Och för mig, när jag fick se det här, när jag fick ljus över detta, då löste det många funderingar omkring de tio tårna, omkring de tio honorna, omkring allt detta. Ja, det här var en liten skiss, jag hoppas inte allt för invecklad, om bakomliggande tider, riken, världsriken. Och ska man som sagt vara forskare när det gäller framtiden, då må man ha något av den här bilden i, så att säga, i bakgrunden för att förstå vad som ligger framför. Men så finns det ett ord som jag ska sluta med och som ni alla kan utantill. Så skall hela Israel vara frälst. Och allt folket sa, det är kraftigt. Amen.